Jag befinner mig i Hjärtum, en liten kyrkby intill Göta älv i Bohusläns inland. Markerna omkring oss har spelat en stor roll i vårt lands historia. En historia som vi delar både med Norge och Danmark, eftersom Göta älv, en dåvarande landsgräns, var en viktig handelsled i det medeltida Sverige. I detta avsnitt av Bygdens byggen ska vi spola fram tiden till 1900-talets början. En tid då många unga mödrar fick lämna ifrån sig sina barn då man inte hade råd att sörja för dem. Det här är historien om Hjärtums barnhem. Det är den 1 januari 1918 och sängarna står nu bäddade för 12 barn här i huset bakom mig. Det som en gång varit ett soldattorp har nu kunnat byggas om tack vare en ekonomisk donation från den framgångsrika tobaksfabrikörskan Hulda Mellgren och blivit Hjärtums första barnhem. Här anställde man den unga Anna Johansson, en strikt men omtyckt fröken som kom att bli som en provisorisk mor åt många av barnen här. Och ett av de barnen har vi med oss här idag. Ja, det var ju pappa då. Det var ju så fattigt då, så mamma klarade inte av att föda oss. Och det såg väl kommun då att vi låg illa till. Ja, det var ju väldigt primitivt, vet du. Vintrarna var ju värst. Vi hade ju inget vatten, du vet. Vi fick ta in vatten i en förstuga då, på kvällen då, som vi hade till morgon. Så när vi kom in i den här förstugan, och när det var på vintern då, ja, då var det ju fruset, då var det ju is på vatten. Då fick vi knacka hål på isen och så fick vi in och värma lite vatten då, så vi fick tvätta oss lite innan vi gick till skolan då. Ja, vi var 6 barn hemma då. Och till slut så blev det ju bestämt då att det gick inte längre. Mamma klarade inte av det. Så då blev det hit ut då, till Hjärtums barnhem. Vi 5 då, syskon, och så Arne, den äldsta, han stannade kvar. Ja, det första då kom vi ju till ålderdomshemmet första veckan. Vi hade ju löst då i håret. Så de smörjade in håret och så fick jag sätta mig en duk över där då. Det var inte roligt, det får jag säga. Vi visste inte riktigt vad det var de hade smörjat in håret med. Vi trivdes bra faktiskt. Första rummet, det var, kallade vi barnkammaren. Och där bodde de allra minsta då. Och sen i mitten var det pojkrummet och där bodde vi som var lite äldre. Och sen bakom mig här så var det flickrummet då. Det var uppdelat så. Hon var ju snäll också, men lite sträng också faktiskt. Hon var väldigt religiös. Så vi fick ju... Vi skulle läsa en psalm på morgon. Det läste hon. Och sen fick vi gå i kyrkan på söndagar. I samlad trupp. Och det var inte så populärt alla gånger. Titta på de här hårda träbänkarna där. Vi var ju mer eller mindre tvingade. För vi var inte så intresserade av just gudstjänsten och allt det här då. Vi fick vara med på när det var nattvard och allt det här. Hon hade en rotting, den mest hon visade bara, så hon använde nog inte den så väldigt ofta. Men hon var ju sträng, det var hon ju. Det var ju väldigt
mycket fruktträd här som vi fick sköta. Det skulle grävas runt och luckra jorden och gräva och rensa. Och så där hjälpte vi till väldigt mycket med det. Det var väl lite trögt kanske. Men vi var liksom tvungna att hjälpa till, för hon hann ju inte med det. Och de hade väl inte råd så att de kunde leja någon och sköta det heller, utan det fick vi göra. Vi hade ju läxor också på den tiden, så vi fick ju sköta läxorna innan vi fick gå ut och leka. Vi hade en liten plan här uppe så vi kunde spela lite boll och sådana där saker. Första året efter skolan, ja, när jag gick och läste då, konfirmation, då fick jag flytta till prästgården och var där efter barnhemmet här. Och det var också en sträng gubbe där. Och så kom han med en pall och en hink. Nu lär du dig mjölka, sa bonde. Johan heter han. Och det är klockan 5 på morgonen i regel. Sen flyttade jag hem till Örösjö, Varberg, mitt lilla hem. Bröt berg där, fältspatt. Bröt de fram. Fick jag börja där. I den gruvan. Ja, det var ju, som vi säger nu på sommaren, det var ju fruktansvärt varmt in i den här bergsgrottan där vi skulle lasta sten på räls, små rälsspår. Och så skulle köras ut i krossen då och krossas. Det är väldigt underlig känsla faktiskt att komma hit. Det är det. När jag berättar min historia ifrån barndomen, jag tror ingen som tror det. Att jag var så. Så är det. Ja, det är en märklig känsla att ta del av de här historierna som handlar om Hjärtums barnhem i början på 1900-talet. Efter att barnhemmet varit barnhem så fick det ta rollen som byggde en skola under en period. Men idag står barnhemmet här i Hjärtum helt tomt.